Hej allesammans och välkommen till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna number 7 och jag är så himla taggad. Det här är första året tror jag som number 7s adventskalender finns i Sverige. Och den är så gullig. För det första så är den som en liten väska. Och sen har jag tjurkikat lite givetvis hur den ser ut. Och det är så här. Så att det blir som ett, man kan liksom ha den upp eller stående upp också liksom. Number 7 är, om jag inte missminner mig, ett brittiskt företag. Jag har testat ganska mycket saker för number 7, inte jättemycket, men jag har bland annat ett fullt ansikte med smink hemma som jag fortfarande tyvärr inte har hunnit testa, men jag har testat lite grann i alla fall. Men hudvården har jag testat mycket, så I'm very excited. Jag beställde den här, om jag inte missminner mig, på Apotek Hjärtat. Ett utav apoteken, och jag tror att det var Apotek Hjärtat. Oavsett så kommer jag lämna reklamlänken nedanför. Så om du är sugen på att handla den här eller någon annan adventskalender på min kanal, använd jättegärna reklamlänkarna som ligger under alla mina YouTube-videor om du vill stötta mig. Eller i höjd, det är en höjdpunkt sparad på min Instagram också. Nu tycker jag att vi hoppar in. Jag behöver nog en sån här pincett i den här kalendern tror jag. Lucka nummer 1 i number 7s adventskalender. Först så har vi då number 7 i deras Hydraluminous. Nu kliar det lite här, jag ska bara klia tillbaka. Hydraluminous Water Surge Oil Free Gel. Det här måste ju vara en dagkräm. 12 ml, nej. 25 ml dagkräm. Jag är ju torr i min hudtyp och inte direkt oljig eller kombinerad eller har någon akne eller så. Så en oljefri moisturizer är nog ingenting. Satte lite där med halsen tror jag. Skål på det. Är nog ingenting som jag kommer använda. Men kul, och 25 ml är nästan en full size. Inte riktigt, men nästan. En full size är oftast mellan, 20, eller mellan 30 och 50 ml. Beroende på vad det är för typ av produkt. Lucka nummer 2. Åh, är det solskydd? Nej. Varför blir jag så glad för solskydd? Det här är i alla fall number 7 Radiance Plus Daily Energizing Exfoliating Cleanser. Det här är alltså en exfolierande cleanser som har apricot seeds. I would not use that. Jag måste se konsistensen, den är plomberad. Anledningen till att jag inte skulle använda det är, jag har inget problem med texturerade, alltså fysiska exfolieringar. Men saker som är naturligt kantiga, kärnor, skal och sånt, de kan bli vassa. Även om de inte känns vassa så här, så blir det helt enkelt micro tears i huden. Det betyder alltså att det ger små där av micro skador på huden, som i sin tur kan utveckla mer negativa saker och så vidare. Jag behöver inte gå in på det. Googla micro tear, alltså mikro sönder, eller vad är det? Micro, ja. Om ni vill, gud jag har något i det här ögat. Om det är så att ni vill ha mer information, med det sagt, exfoliering. Andra människor kanske inte är lika nitpicky som mig. Jag har också en torr, lite känslig hudtyp. Så jag kanske bara är gnällig. Mycket möjligt. Lucka nummer 3. Vi har makeup. Come on. I lucka nummer 3 så har vi ett rouge. Det är deras powder blush i Damson Mist. Super fin färg. Jag har en sån här, ett rouge. Men jag vet inte vilken färg det är inte den här färgen, men jättefin färg. Åh! Om ni vill att jag gör ett fullt ansikte med number 7, så gör jag jättegärna det, för att jag tror att jag har produkter så att jag kan göra ett fullt ansikte med number 7. Och någon gång snart, inte kanske imorgon, inte nästa vecka, så kommer ju faktiskt adventskalendern att vara slut, eller i alla fall tunnas ut så mycket att vi behöver börja göra vanlig smink-content på den här kanalen igen. Och vill ni se number 7, and then we will do number 7. Här nere är number 4. I number 4 så är det ett serum, och det är deras Protect och Perfect Intense Advanced Serum. Jag har testat den ganska nyligen, i våras kanske, en blå serie, men jag tror inte att den ser ut så här blå, utan det är en annan blå serie som är mer, alltså så här blå. Det här är Nimia, men så här typer av blå, och den här tycker jag jättemycket om. Men jag tror inte att det här är i alla fall Protect och Perfect Serum i 5 ml. Number 7 är för övrigt ett otroligt väletablerat och stort företag. Det är ganska billigt, framförallt i Sverige, i Storbritannien så är det väldigt billigt, men jag ska bara dregla lite här. Det är otroligt. Jag har varit på några föreläsningar där de har pratat om number 7. De har en otroligt intressant historia bakom sig med otroligt mycket studier. Och det tycker jag jättemycket om, så det här är faktiskt ett märke som jag med gott samvete kan rekommendera åt er allihopa.
Lucka nummer 5. Det är därför jag tycker det är extra kul att de har kommit till Sverige nu då. Eller att kalendern har kommit till Sverige. Number 7, Beautiful Skin Quenched Body Milk. Åh, oh, hypoallergenic står det på den, vilket är jättebra för mig som har, nu har jag ju, nu ska vi se, nu syns inte mina eksem, men jag har ju väldigt, väldigt mycket eksem. Och det här är alltså en, jag måste klia mig lite här, gud, vad jag kliar och snörvlar och dricker och har mig. Det här är i alla fall en lättare bodymilk till kroppen. Jag har inte testat så kan jag inte svara på vad jag gillar, men stor chans att jag, I will keep it. Lucka nummer 6, älskar utformande på den här luckan. Protect och Perfect Intense Advanced Day Cream. Och det här är med SPF 15, så inte jättemycket SPF, men en kul, ska man säga, eller en bra extra SPF liksom. Det här borde vara i samma serie också. Jag försöker komma på vad fasen den där serien heter som jag har använt. Förhoppningsvis kommer någon av produkterna och så kan jag visa det. Det finns en IGTV uppe på min Instagram om ni inte vill vänta på, om det inte kommer någonting och ni inte vill vänta på att jag ska uppdatera er någonting om den, så finns det en video om ni går i videofliken på mitt Instagram-flöde. Sen så står det så här, number 7, day number 7, alltså loggan på lucka nummer 7. What are you? Let me see. Där har vi Laboratories, number 7 Laboratories, deras booster serum. Det är bara 3 ml i line correcting. Den här kalendern var inte jättedyr men inte heller jättebillig. Och precis som jag har sagt med alla andra kalendrar som har ett specifikt märke i sig, de här kalendrarna är för människor som redan älskar märket och vill fortsätta testa och veta att de kommer använda allting. Eller för människor som är genuint nyfikna och vill testa mycket olika innan de investerar i ett... i fullstorlekar. Så att sådana här kalendrar är ju väldigt specifikt, precis vad man tycker om. Är man inte intresserad av nummer 7 så kommer inte den här kalendern att vara spännande liksom. Men i alla fall ett booster serum. Låt oss se, 8 har jag här borta i hörnet. Oj! Det låg som en liten, det var ju snyggt. Där har vi en Stay Perfect Lip Pencil i fullstorlek och det är i färgen. Ja, det är i färgen. Det ser ut som en jävla fin färg, lite lik den jag har på mig typ. Den är nude på mig liksom, eller vad man ska säga. Den här ska vi absolut testa. Supertaggad. The Boots Company, låt oss se. Superkul, I will try that for sure. For sure. I lucka nummer 9 så har vi Overnight Recovery Gel Cream i deras Hydralumen-serie. Så där har ni fått både dag- och nattkräm. Och det här är en typ av produkt, inte så att jag aldrig skulle kunna få användning för de här. För på sommaren behöver jag i regel mindre fett och mer fukt. Och det brukar de ha här väldigt mycket. Det står också inte på nattkrämen att den är oil-free. Så den kan ju vara lite fetare liksom. Super nice. Kul att man får både dag- och nattkräm med någonting. Så att man kan testa ordentligt. 10. Nagellack tror jag, nej, jo. Gel Finish Nail Polish Rose Gold. Jätte, jättefin färg. Åh, verkligen en jättefin färg. Jag vet inte vad mer jag ska säga, men kul med ett full size nagellack, de har verkligen ett stort utbud. I like it. Jag är så glad att jag fick öppna den här, eller att jag kunde köpa den här och öppna den här. Vi har också en full size till sminkprodukt, det är deras Lash och Brow Perfector. Så det är helt enkelt en genomskinlig brun gelé, vilket ser super nice ut. Ingen av de här grejerna känns eller så här ser super super lyxiga ut, men it's fine. Allt måste liksom inte vara höjden utav lyx, utan jag tycker att förpackningarna är snygga och prisvärda. Det är jätte, jättebra. Full size lash och brow perfector, genomskinlig bryngelé helt enkelt. 12. Det är något stort. Det är något jättestort i den här. Oj! Den här ska jag testa ikväll. Det här är number 7 och det är obviously en fullstorlek. Kolla hur den ser ut. Deras Instant Result Nourishing Hydrating Mask. Perfekt för dry eller very dry skin. Och ser ni att det är som swirls och sen är den, det är en airless pump. Så den här kommer pumpa ut så man får ut allting. Den här ska jag testa idag. Idag när jag tar av mig det här sminket, vilket är om en liten stund. De flesta av er sover när jag spelar in den här, kan jag säga. Så sent är det på dagen. Så taggad! Alltså wow! Okej, jag är väldigt imponerad. Kan det här bli nya Apoliva tror ni? Apoliva har ju inte släppt någon kalender i år och kommer inte göra det heller. Och här är 13. Det här kanske blir för alla de älskade då. 13, där har vi Blissful Body Wash. Och den är matchande som den här kroppskrämen vi fick innan.
luktar lite, de är plomberade så jag känner inte doften riktigt. De känns typ som en lite mildare blommig doft, väldigt väldigt mild dock. Och det står ju att den är hypoallergenic så att det känns ju väldigt rimligt. 14. I 14 så har vi en Protect och Perfect Eye Cream i 5 ml. 5 ml eye cream dock, jag älskar att det är en, det är deras vanliga förpackning, bara i en minivariant, det är livet. 5 ml ögonkräm, det kommer man ganska långt på. Och det gör man egentligen med serum och sånt också, jag tycker bara att det är väldigt litet. Kul att de skickar med samma serie, alltså nu har jag ju dagkrämen, serumet och ögonkrämen i den här. Så att man verkligen kan testa, och jag blir jättesugen, speciellt eftersom jag tyckte så himla mycket om den serien då som jag har testat tidigare. I 15 så har vi en liten mask. Där har vi deras Hydrogel Eye Mask Radiance. Det här är alltså deras vitamin C-serie. Det är sådana små eye patches under ögonen. Superkul, kommer jag också spara. Gud, jag kommer spara så mycket från den här kalendern, hörni. My god. Superkul. Bin it, don't flush it. Britterna behöver all hjälp de kan få, hörni. Kul med en sån liten eye mask. 16 har vi här borta. Där har vi, det är en kajal tror jag. Vi har en eye pencil, varför river jag hela inredningen? Eye pencil i svart, så det är helt enkelt en gelpenna, en gelkajal som också går att sudda. En sån här har jag testat innan tror jag, men jag har inte en svart, jag tror att jag har en brun eller en brons kanske. Kul, även den är full size. I love that for us. 17. Mascara i full size, oh my god, den här kalendern är så bra. Det här är number 7 intense volume full size mascara. Om jag inte hade riktigt ett fullt ansikte tidigare så har jag det definitivt nu. Så vill ni se den som sagt så gör jag gärna den. Full storlek volymmascara, älskar det, alltså nu har vi så mycket. Alltså inte för att vara sån, men det här är alltså, vi är inne på, om man tar nagellacket i den också, då är det 3, 4, 5, 6 fullstorlek sminkgrejer. Och den här masken, I'm so excited. Det är alla grejerna som jag gillar. 18 då. I 18 så har vi Stay Perfect Eyeshadow Primer. Till ögonen, också i fullstorlek. Oh my god. Det står att det är suitable for sensitive skin. Ja, den här har jag hört bra om. För den här har jag blivit rekommenderad flera gånger. I och med att jag har eksem på mina ögonlock. Att det är flera som har rekommenderat den här, gud vad roligt, den här ska jag 100% spara. Är du genomskinlig? Jag vill veta. Den är semi-transparent. Okej, okay, I'm very excited! Gud, det är så mycket bra, här nere har vi 19. Och det här är en Nourishing Melting Gel Cleanser. Radiant Results, perfect for sensitive skin. Den har vitamin C, E, B5 och grape seed oil. Det känns som att den här är väldigt fet i rengöringen och det gillar ju jag. Wow. Kanske får köra en riktig nummer 7 eller number 7 rutin här ikväll, men alltså jag är så imponerad. Det här måste vara en av de absolut bästa i år hittills. Alltså från ett och samma märke, förstår ni? Fattar ni att ett billigt märke, ett budgetmärke kan göra så här bra kalender, men dyra märken som typ, jag vet inte, Filorga eller så som har sina egna kan inte göra bättre kalendrar än vad de gör. I'm just saying. Att privilegiet talar liksom. 20 tar vi nu. Låt oss hoppas den fortsätter så här bra. I 20 så har vi ett lip och cheek tint också i full storlek. Och det här är i dusk pink. Oh my god, I'm gonna have to keep everything, I'm so excited. Jättekul, flytande rouge alltså. Jag vill inte, det är en sån här liten applikat. Jag vill inte testa dem eftersom jag vill göra någon full video tror jag. Och jättekul också att de här produkterna känns väldigt universella för de flesta hudtonerna. Vilket känns kul. Jag förstår att det kanske inte inkluderar exakt varenda person, men väldigt nära ändå tror jag. Det är liksom inga basprodukter eller så. I 21 så har vi, men gud vad roligt, vi har fått en concealer. Det här är rätt sätt att göra det. Free number one stay perfect concealer, redeeming your voucher. Du får alltså lämna in den här i larger boots store. Undrar om den här går då att klima in på apoteket att jag köpte den här. Det måste nästan göra, annars kan inte de få sälja den så här. Det står i alla fall att man har ända till sista maj på sig. Det här ska jag direkt titta på. Om det här är så man borde göra det. Det här är genidrag.
Den här ska jag direkt lägga åt sidan, för jag vill ha den här concealern. I'm just saying. 21. Sen har vi 22 då, det är en stor lucka. Där har vi ett, det gillar inte jag jättemycket heller, men de är i alla fall biodegradable. Sminkservetter, biodegradable makeup remover wipes. Jag förstår fortfarande att det är jättemånga människor som använder makeup wipes. Och det är jättebra om ni köper dem som är biodegradable, så att vi inte... Alltså tänk hur mycket wipes folk går igenom på en månad liksom. Fattar ni hur många berg det blir liksom om de inte är biodegradable. Men kul grej, ingenting som jag använder. Jag använder dem bara typ för att ta bort sminkrester på händerna liksom. 23 har vi här i mitten. En beauty blender! Och den är så mjuk! Vilken konstig form. Jag hoppas att ni ser. Men ja, den är så mjuk. Alltså jag måste göra en test där. Skriv här nere att ni vill ha en number 7 testa video, för jag måste göra en. Kom igen då, så roligt. Det är 25 luckor i den här, för det är en brittiska. 24. I 24 så har vi ytterligare någonting mer i den här. Nu ska vi se. Protect och Perfect Lip Care, så läppbalsam i, jag gissar att det är 10 ml, så jag gissar att det här är en fullstorlek i samma serie som vi har fått de andra i. Så himla bra! Och sen är det då lucka nummer 25. Har jag inte hoppat över något? Det känns som att det gick väldigt fort i slutet, eller? I lucka nummer 25 så har vi fått en, nej! Ett fullstorlek, suitable for sensitive skin igen. Deras Early Defense Glow Activating Serum i fullstorlek. My god. Okej, jag vill inte ha den som är den, men det här kan vara en av mina favoritkalendrar i år. Alltså det är så bra grejer. Och det här, nej men alltså, jag älskar number 7. Allt jag har testat har varit svinbra kvalitet. Och det här är så roliga grejer, det är en så rolig mix. Det är ingen utfyllnad. Det enda jag skulle kunna se som utfyllnad är de här eyepatchesarna, och de är nästan varje kalender. Jag liksom ser inte ens det som utfyllnad, för att jag tycker att det är en rolig grej. Och sen är inte wipes min favorit. Allt annat är superroligt. Sen att jag inte gillar exfolieringar med just såna här typ av skal eller seeds, det är en sak, jag tror att jättemånga av er kommer att göra det. Så himla bra kalender. Den här kommer att säljas ut snabbt. Jag hoppas att jag verkligen kan få en sån här att jag kan få en sån här concealer. Jag ska direkt kontakta Apotek Hjärtat imorgon och se. Men jag länkar, oavsett om den inte är med eller inte, så fick vi 25 luckor, så jag kan leva med. Det drar bara ner betyget så här lite om jag inte får en sån. Men det vore jättekul, för jag vill jättegärna testa den concealern, så det vore verkligen så himla roligt. Jättefin kalender, jag är så glad att jag köpte den här, och jag är så glad att den har kommit till Sverige. Definitivt snagga upp om ni kan. Jag lämnar som sagt reklamlänk där nere. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!